God morgon, god morgon. Jag började inte ens 11.50 så att jag har sovit ut. Jag vaknade upp 9:00. Klockan ringdes nu 10:00. Jag ligger här, tagit lunchet på YouTube. Jag redigerar min söndagsvideo som ska komma ut. För man måste ju ligga bra i takt. Men jag funderar på att jag ska äta i matsalen. Jag är inte riktigt helt hundra. Men jag tror för att jag ska äta i matsalen. Jag ska i alla fall dock börja fixa mig alldeles strax för att klockan är snart 9:20. Så att I need to get the shit together för att jag kan inte ligga i sängen hela dagen. Så att god morgon i alla fall allesammans. Efter mycket om och men så fick jag fram en slutsats. Jag åker till skolan och äter mat där för att det fanns ingenting hemma och så var jag tvungen att laga någonting och det bara blivit nudlar och det är ju ganska gott med nudlar men inte så näringsinnehållrikt och bra. Så att inte för skolmaten är så jävla healthy heller men förhoppningsvis innehåller det lite bättre. Sen är jag på väg, det var så kul igår, skulle jag göra en kladdkaka för kladdkakans dag. Vi hade ingen vanlig grädde, vi hade någon sån här 20% grädde men mamma sa att det gick att vispa. Det gick ju att vispa, men inte så jag vill ha, för jag vill ha så här fluffig grädde som man kan dekorera med. Så sen jag försökte verkligen få den fluffigt och elvispa, jag vet inte hur länge. Så glömde jag bort kladdkakan i ugnen. Den skulle vara inne i 12 minuter, den var inne typ 28. Mamma. Sen var fortfarande kladdig i mitten mot sidan, vart en litet torr. Men jag var fortfarande god. Inte den bästa kladdkakan, men var fortfarande okej och god, så att ja. Jag får leva på att den var typ okej. Sen är jag färdig till skolan och äta mat och träffa de där konstiga personerna i min klass. Det är så kul, vi sa vi möts 10 över och nu 5:00 och folk bara jalla, vart är du? Och hon bara chilla, vi sa 10 över, jag har hela 5 minuter på mig och jag ser skolan, alltså den är bokstavligt 100 meter ifrån mig så man bara nope, I ain't gonna run from your house. Säger vi 10 över så är det 10 över, eventuellt någon minut över, men inte 5 över, inte min pappas stil. Så jag vet inte om ni ser, men där borta en vit byggnad är min skola i alla fall. Så nu alldeles strax där, så att nu ska jag äta, vara lycklig. Jag är typ dock mätt efter kladdkakan, men mat, man kan alltid få se lite mer mat. Och jag har också fått tillbaka min dator, alltså det var så värst. Alltså jag har haft min dator hos Mårten i cirka, alltså jag har haft min dator hos Mårten i typ 3 veckor. Man bara, Mårten kan inte få min dator någon gång. Och nu kan jag verkligen tänka så här. Alltså jag tyckte att min dator var så seg och jobbig. Men efter att den här lånedatorn i 3 veckor så bara nej. Min dator är snabb, den är mysig och den funkar bra. Så att jag är så jävla glad att jag får tillbaka min dator. För nu verkligen har jag en dator som funkar bra och som jag är nöjd med. Så ni är väl lyckliga? Dock så tänkte man, ah, men jag får tillbaka min dator, kan jag få fullladdad batteri? Nej, jag fick 15% och var tvungen att lämna tillbaka laddet med att låna datorn. Så nu har jag ingen datorladdare för den ligger hemma och datorn har dött. Yay. Men jag har en dator som jag inte skriker på hela tiden för den är så jävla seg. Men det är så kul, Sara har så mycket datorproblem, jag har aldrig träffat en person. Det funkar nu! Men jag har aldrig träffat någon som har så mycket datorproblem som Sara. Så man bara, oh. Men nu väntar jag bara på att Maja ska sluta, sen ska jag träffa henne. Det blir ingen kyrka idag, så att men vad gör du om 100 år? Alla var tydligen på kursen, man bara. Sen var bara andakt och jag bara, jag tänker inte gå bara på andakt. Det är det tråkigaste i hela kyrkan. Sen hittade jag en hemsida som säljer alltså datorladdare jättebilligt. Tidigare så kostade det typ 1000 spänn. Men nu hittade jag sen som 600 spänn. Och jag bara taget jag köper på direkt. Jag köper 40 stycken. Nej, men jag köper det taget. Men nu ska vi bara vänta på Maja. Ja, nej, hur dubbelklickar man? Oh fuck. Vad händer nu? Varför? Nej, jag vill inte. Jag bara, ja. Går det bra, Sara? Jag vill inte ha pages. Avsluta. Jag skriver i pages ibland. Ja, jag skriver min egna bok där i. Så är det inte. Jag tar bort från dock. Jag använder inte pages. Alltså jag förstår inte hur mycket saker kan man ha i sin dock. Jag vet, men det kommer ju typ. Alltså jag förstör mig på att vissa saker kan man inte radera. Till exempel kartor. Vem fan använder kartor i... Man kan ta bort från dock. Ja, men du kan inte radera. Nej, men vem använder kartor på sin dator? Något mig. Om du ska kolla någonting på datorn så kollar du typ på Google Maps lite snabbt eller någonting. På din mobil. Ja, men inte bara, men nu ska vi kolla hur vi ska gå. Ta bort från dock, det ska jag ta. Vill du inte prata med datorn? Nej. Hallå Siri, hallå. Vad är svaret på provfråga 3? Ja men typ. Så
så, då sitter jag på Espresso House. Jag har tagit en karamell cheesecake och en liten chai latte. Spinelli här. Men jag tänker inte filma, för hon blir bara sur när jag filmar henne, så att hon slipper. Men nu ska jag avnjuta i fall en god fika med ett fint, fint sällskap. Så att, nu hugger vi in. Tryck på den! Nej. Fyra. Nej, nu var det för jobbigt. Nu drar vi. En tvåa. Vad vill du inte? Det var okej. Alltså, jag vet inte riktigt vad vi hittade, men vi gick förbi en park här. Och sen är jag bara, alltså det lyser här, så jag vill verkligen kolla vad det var. Vi har spelat Memory, vi var så jävla bra! Och vi klarade nivå 1. Och 2. Och 2. Men nu ska vi köra nivå 3, och man bara... Och de typ pratar med oss, det var så jävla hög ljud. Så jag typ tror ju nästan störningskoren snart är på väg, för att... Jag vet inte om ni hörde det, men man bara... De började skrika på oss, och man bara, du har 30 sekunder kvar, och vi bara, chilla nu! Nej. Men lite kul måste man ju ha så här på kvällskvisten. Jag kan väl komma hit till parken någon annan gång och leka och ha lite mysigt. Innan kyrkan nästa gång, vi slutar ju samtidigt. Kan vi sitta här och leka och spela med... Det fanns ju 4 andra spel också. Ja. Det också vet jag inte om man avslutar ett spel. Men vi gjorde vårt bästa. Och det är för kallt och för tråkigt för att fortsätta. Så jag vet inte mycket ni fick se förr så råkade jag... När jag skulle filma den där grejen. Så upptäckte jag sen bara, oj, jag har inte spelat in någonting. Så man bara, Fredrik, hur gick det till här? Nej, så att jag bara gick där med Maja och det tog jag inte hur lång tid. En promenad som typ ska ta typ 10 minuter hem. Tog typ en halvtimme. Och jag är fortfarande inte hemma. Så ska jag bara, Maja, vi snurrar och lyser där borta. Eller typ är jag som börjar bli trött och typ blir förvirrad. Och hon bara, nej men det gör det. Så att... Jag gick dit och kollade, så behövde vi trycka så vi fattade ingenting först. Och det där spelet var så högt, så jag bara, så snart kommer störningsjouren säkert på oss. Men man ska ha lite kul med som man ändå kan. Sen så var vi var vid kyrkan sen och bara, alltså det är en halvtimme kvar tills det slutar. Så jag stod där vid fönstret och typ spannade in på dem och typ bara stalkade dem och bara... Och Maja ute, jag märkte, stod och smygfilmade mig och bara... Ser det ut som att jag var så stalker? Man bara, Maja, vad gör du? Varmt. Så, det var några ting för idag. Tack för att ni har följt med idag. Som ni gör alla andra dagar förhoppningsvis. Så glöm inte att gilla och kommentera nere. Trycka här för att komma till föregående video. Och om du är ny, är inte redan gör det, så kan du trycka här för att prenumerera på mig. Så ska det vara jättegulligt. Glöm inte att ta hand om er. Puss och kram.